Hej och välkommen till Biskopsgården i Karlstad. Nu när det närmar sig jul så vill jag berätta lite om julkrubban som finns i väldigt många svenska hem. Men så har det inte alltid varit faktiskt. Hade det här varit för 100 år sedan, då hade ni blivit jätteupprörda på mig att jag hade en julkrubba och att jag pratade om en julkrubba. För det här med krubbor, det ansågs vara katolskt. Det startade år 1223 i Assisi utav Franciscus, det kända helgonet. Och han gjorde ett riktigt julkrubba med riktiga oxar, riktiga åsner, riktiga människor. Men det var som sagt katolskt och ansågs så. Och det var först 1870-1880-talet som idén med julkrubbor kom in med katolska emigranter som kom till Sverige. 1929 så var den första julkrubban i en svensk kyrka, och från och med 1970-talet så kom julkrubban att spridas allmänt i de flesta svenska hem.